Årets nykomling Amanda Orbo, judo. Endast 18 år gammal hade Amanda Orbo redan hunnit samla på sig flera tunga meriter. 2019 blev inget undantag för judokan och året avslutades med ett guld på VM för personer med Down syndrom. Mästerskapet gick hon för övrigt obesegrad genom. Niklas Westerberg, bordtennis. Niklas Westerberg stod för en rejäl skräll när han slog ut världsettan och den regerande världsmästaren Will Bailey i kvartsfinalen i EM. 22 år gammal och med ett EM-brons i bagaget är Westerberg en av dem som kommer att ta svensk bordtennis in i framtiden. Klara Högqvist, simning. Under sin första tävlingssäsong tog Klara Högqvist 4 medaljer på SM och slog 9 svenska rekord. Hennes resultat håller internationell klass och med rätt förutsättningar kan hon gå hur långt som helst.